Mitt namn är Mikael Mangård, jag är hemma från Vasa och jag är doktorand vid reglerteknik vid Åbo Akademi. I högstadiegymnasiet var jag intresserad av naturvetenskaper och framförallt matematik. Jag ville dock göra något praktiskt så jag valde att börja studera kemiteknik. Så mitt huvudämne reglerteknik är en del av automationen och grundtanken är det att vi vill ändra beteende hos system så att de beter sig så som vi vill. Det kan vi göra genom att mäta och ha någon kunskap om processen i sig själv, så då kan vi göra korrigeringar. Ett enkelt exempel i praktiken kunde vara en farthållare i en bil. Där vi vill att den ska köra med en konstant hastighet och genom att mäta hastigheten och göra rätt åtgärd så får vi hastigheten att hållas som vi vill. Så industrin kan några exempel vara att reglera temperaturen eller koncentrationen i någon kemisk process eller helt enkelt att reglera någon hastighet. Bättre reglering leder helt klart till en ökad effektivitet i en process, vilket sen kan till exempel spara in förbrukningen av råmaterial eller minska energiförbrukningen. Så jag forskar i ett projekt som heter Efficient Energy Use eller Effektiv energianvändning. Och vårt mål är att minska energiförbrukningen ombord på fartyg. Vi vill ta tillvara spillvärme som kommer naturligt från motorn då vi förbränner bränsle. Så vårt mål är att kunna förutspå hur mycket spillvärme som finns tillgängligt för att användas. Och till exempel kan vi försöka förutspå 24 timmar framåt, så vi kan säga att hur mycket spillvärme finns tillgängligt under kommande dygnet. Då vi vet det kan vi göra bättre planering och därför indirekt minska på energiförbrukningen. Det är alltså vissa processer kräver energi och i normala fall skulle det kräva till exempel att användning av andra fossila bränslen eller någon slags tilläggsenergi. Men att genom att använda spillvärmen så kan vi minska det behovet. Så i vårt fall arbetar vi främst med motorn vid fartyg. Motorns huvudsakliga mål är att omvandla bränslen till mekanisk energi. Men såklart finns det förluster. En stor del av förlusten går ut genom avgaserna och en annan väldigt stor del som blir helt enkelt spillvärme som normalt inte har använts. Och det är den här spillvärmen vi vill kunna ta tillvara och återanvända. Och vi arbetar främst med data. Det vill säga vi har data från verkliga fartyg där vi kan mäta belastningen från motorn och vi har någon slags indirekta mätningar på hur mycket av den spillvärmen kan tas tillvara. Och där försöker vi skapa modeller som kan beskriva den här processen. Och det är de här modellerna vi kan använda för att förutspå in i framtiden vad tillgänglig energin kommer att vara. I praktiken så arbetar vi med verklig data eller simulerad data för fartyg. Och då vi jobbar med data så är det naturligt att matematik och framförallt statistiken ligger till grund för det vi gör. Och alltid är det inte möjligt att lösa de här problemen för handen, papper och penna, så därför använder jag ofta datorer som hjälpmedel för att lösa problemen eller simulera de här modellerna som vi har skapat. Med min egen forskning så hoppas jag kunna skapa hållbar teknologi, framförallt då med ändamål att öka energieffektiviteten. Och inte kanske endast i fartyg. Hållbar teknologi leder i praktiken till bättre effektivitet och bättre effektivitet leder till ekonomisk vinst. För min del så matematiken är det som dels har intresserat mig väldigt mycket och det som också har hjälpt mig i min forskning. Trots att vi jobbar väldigt mycket matematik och ofta väldigt abstrakt matematik så tror jag att det att studera kemiteknik har gett den här bakgrunden som behövs för att verkligen förstå vad är processerna vi arbetar med och hur fungerar de och hur kan vi faktiskt göra dem bättre och utveckla dem. Så reglertekniken finns ändå överallt i alla processer och en del av allting vi försöker förstå. Det finns nästan ingen process som av sig själv beter sig exakt så som vi vill. Det måste alltid styras, det måste alltid finnas någonting som ändrar en människa eller en dator som gör åtgärder. Så behovet av reglerteknik kommer alltid finnas. Och det kommer alltid, vart efter teknologin utvecklas kommer det här behovet, tror jag, öka. Det behövs alltid människor som är kunniga. Och framförallt tror jag att det kommer bli väldigt viktigt att hitta människor som kan arbeta med data och kan hitta trender i data och kan anknyta dem till verkligheten.